Här har vi en tabell med inköp i utländska valutor. Vi ser de utländska beloppen, valutakursen i svenska kronor och totalsumman i SEK. Men formatet är rörigt, siffrorna saknar valutatecken och tusentals avgränsade och det är lätt att misstolka siffrorna. I den här filmen ska jag visa hur du snabbt får rätt och snyggt valutaformat på hela tabellen. Jag börjar med kolumnen belopp SEK. Markerar hela kolumnen. I fliken start, gruppen tal, kan jag då välja antingen valuta eller redovisning. Skillnaden mellan valutaformatet och redovisningsformatet är mest kosmetiskt. Redovisning ger lite mer luft och valuta är kompaktare. Jag väljer valuta, det räcker bra här. Sen markerar jag kolumnen med valutakurser. Och för att göra det tydligt att valutakursen är SEK öppnar jag formatera celler med kortkommandot Ctrl 1. Jag väljer valuta och i listan över symboler rullar jag längst ner tills jag hittar valutaformatet SEK. Jag låter det vara med 2 decimaler och klickar på OK. Och nu kan man till exempel se att en dansk krona kostade 1,51 SEK den 12 februari 2025. Och nu gör jag samma sak för kolumnen med de utländska beloppen. Och här vill jag att varje valuta ska få sin egen symbol. Jag markerar första valutan här. Trycker Ctrl 1. Väljer valuta och letar upp rätt symbol. Här kan vi naturligtvis välja kronor direkt, men danska kronor skrivs normalt med en punkt efter K. Så jag letar upp den. Ett problem med listan här är att den inte är sorterad i bokstavsordning utan sorterad i ASCII-kodordning, alltså valutateckensordningen. Och det är därför till exempel vi kan se att kazakiska kommer före engelska. Dessutom är det inte valutakoder egentligen som den listar utom språk, vilket kan se lite märkligt ut. Men med det sagt så rullar jag ner till jag hittar danska kronor. Och där direkt efter sydsamiska, som sagt är kopplat till olika språkmoduler, där hittar jag i alla fall danska kronor med en punkt efter. Jag klickar på OK. Jag låter allting vara med 2 decimaler och gör ingenting speciellt åt negativa tal, att de ska vara röda eller sådär, utan låter det bara vara default. Klicka på OK. Sen upprepar jag det här för varje land. Kanadensiska dollar eller loonies som de säger. Polska zloty. För norska kronor väljer jag den nynorska varianten. Symbolen skiljer sig inte åt där. Och för kinesiska yuan eller renminbi som den heter väljer jag vanliga fastlandskina. Klicka på OK även där. Och Schweiz har ingen valutasymbol utan bara CHF, Confederatia Helvetica Franc. Jag väljer den, klickar på OK och där kan vi se att det har blivit dyrt här i Schweiz. Japanska igen och jag väljer den finska euron för Finland. Symbolen är ingen skillnad, men jag väljer den i alla fall. Ska man vara noggrann så ska man. Där har vi engelska pund, världens äldsta valuta. Klickar på OK. USA-dollar kommer ganska tidigt i listan och även Australien har dollar sedan 1966 då man valde bort pundet. Så jag väljer Australien-dollar, klickar på OK. Och indiska rupier finns i väldigt många olika språk, men alla har samma tecken. Det indiska Devanagari-tecknet. Jag väljer hindi som språk, det spelar ingen roll. Och nu har alla kolumner fått rätt symbol och format. Beloppen är tydliga, valutakoden syns, tabellen ser professionell ut. Och det är enkelt att jämföra, läsa och redovisa beloppen utan risk för missförstånd. Och undrar du hur man räknar ut det som du ser i tabellen, alltså hur man får fram valutakurser för olika valutor vid olika tidpunkter? Ja, då ska du kolla på min film Räkna om valuta till historisk kurs i Excel. Där visar jag hur man med hjälp av funktionen aktiehistorik kan hämta historiska valutakurser och räkna om inköp till rätt kurs vid betalningstillfället. Ett enkelt sätt att få korrekta värden direkt i Excel. Tack för att ni tittat, hej från mig.